en man som jobbade ganska mycket tillsammans med Nils Ferlin. De gjorde bland annat en hel del radiospel i slutet på 30-talet, i början på 40-talet. Det var en man som hette Josef Briné. Och en visa som de gjorde tillsammans var en som hette Nasarevalsen. En bonde har sin jord och en skräddare sitt bord. Men en nasare han äger inte mycket mer än ord. En stackare han är, men med papper och kuvert. Han bugar sig så lustligt mot flickan som är kär. Med snaran en bit ifrån halsen och bylingen fram och bakut. Han valsar i Nasarevalsen där turen aldrig tar slut. Han vet att det handlas i minsta minut av en som ser bakom och tilltafsad ut. Så hoppla i Nasarevalsen med bylingen fram och bakut. Det finns så många ting inom jordelivets ring som tankarna kan fladdra som fladdermöss omkring. Den ene ska bli gödd och den andra bli förödd. Ja, det bästa vore kanske om man aldrig blivit född. Med snaran en bit ifrån halsen och bylingen fram och bakut. Man valsar i Nasarevalsen tills lagret och hostan tar slut. Då kommer herr död någon mild liten kväll. Var så god och stig in i mitt ungkarshotell och lösna på snaran kring halsen. Den drog sig ihop till en knut.